Idag är det onsdag den 17 maj, eller 17 maj som man säger, till och med här hemma i Sverige. Och då väljer jag att blicka bakåt på gårdagen när Norge som firar idag mötte Sverige i det största äventyret som utspelas i Afrika och i Asien. Där Erik och jag har kollat in svenska och norska idrottsstjärnor som efter varje program tycker mindre och mindre och mindre och mindre om varandra. Och snart så är det dags för final. Men en som jag tycker mer och mer och mer om, det är min kollega Erik. Vi bodde i ett tält 3 veckor på en kenyansk savann och hade det toppen. Vet du vem jag gärna skulle bo i tält med på en kenyansk savann? Erik. Nej, ja, säkert också. Men Maria Forsblom, min programledarkollega, som befinner sig i Norge och firar 17 maj. Hur går det, Maria? Ja, men nu till och med börjar det verkligen bli firande. Nästan alla, kanske inte alla, men väldigt, väldigt många kommer i folkdräkt och är väldigt fina. Så även din programledare kollega Peter Erik Thorstvedt. God morgon! God morgon, god morgon! Peter pratade väldigt gott om dig. Han är nog glad att du är här och firar 17 maj och du har den här broschen på dig också. Ja, den är det ju många som har på sig. Och det var en skandale här på slottet i 2008, för då kom dronning Sonja ut med denne på höyre sida. Och flera 100 000 nordmenn lurte på, er det vi som har gjort feil, eller? Men det skal altså være på den siden. Men som du sa, enormt mange også som har folkedrakter. Det er aldri flere i Norge som har hatt folkedrakter enn nå. Det er en veldig sånn nasjonal oppsving rundt disse tingene her. Og det kommer du til å se i dag, at det er ekstremt mange som har disse draktene, som faktisk er ekstremt dyre også. Da. Ja. Så, men mange får det når de blir konfirmert av jenter, når de er sånn 15-16 år, og så må de utvide det litt og gjøre litt med det gjennom livet. Da. Ja. Vi ser at förberedelsen er på gang. De har hissat de 170 flaggene på Karl Johan her bakom oss, så kommer kungafamiljen stå og hälsa på de 60 000 som passerer barntoget litt senere under dagen. Mm. Men hur kommer du, Erik Thorstvedt, at fira? Jeg har jo en datter som er 11 år, og vi bor litt ut for staden, og da er det et eget tog der, så da går vi og ser på det, og etterpå så møtes jo alle barn og sånn i skolegården, og da er det leker og is og brus, og jeg har jo hatt såpass mange barn med jevne mellomrom at jeg har, tror, 25 17. mai i sånne norske skolegårder. Hvis du står og hører på et litt sånn dårlig høytaleranlegg, hva rektor prøver å si i sin 17. mai-tale da. Men og senere så har vi åpent hus hjemme hos oss, så da kommer det masse venner innom i løpet av dagen, og så er det litt ulike andre tog også som går. Og så stikker noen av gårde, og så ser de på et tog, og så kommer de tilbake igjen, og så holder vi på. Jeg gillar barntogets tradisjon. Det er en gammel tradisjon, ungefär 150 år gammel. Men ja, nu släpper vi lite 17. mai-firandet, og tenker att du får skicka en hälsning till din gamla programledarkollega som uttalade väldigt gott om dig. Ja, Peter, du är kanske min favoritperson i hela världen. Jag älskar dig. Och det var en förnöjelse att vara på tur sammen med dig. Och jag tror att det kanske hade varit en bra avslutning på ett 17 maj-inslag från Norge att Peter reser sig upp i studio och synger Ja, vi älskar. Självklart! Kom igen, Peter! Kör! Tack snälla! Ja, vi älskar det. Landet. Vi får ta ett äventyr till, Erik, så fortsätter jag sjunga nästa år i så fall. Men längre än så blir det inte nu. Stort men du grattis. Kunde ändå så långt. Det är kanske första gången som jag... Nej, när du dansade salsa blev du lika stressad. Lite svettig, rölet hela vägen ner på bröstet. Vad härligt! Jag älskar din kollega. Nej, du kommer inte få prata. Försök. Du har fel. Jag har sjungit den här låten många gånger under det här äventyret. Har du gjort det? Mm. Ja, det är de värda faktiskt. De är duktiga. De är mycket gladare än vad de vi är. Gladare. Strunt i det. Så.